Ilske jo. Ja, upp är jag. Hej, hej. Jag har ju precis packat upp ett par inneskor som jag inte haft på jättelänge. Ser ut nästan som lite finskor. Jag har gått tittat. Först har jag tänkt köpa sådana där rutiga gul. Sådana morfajinko. Gul och svarta och sen hade vi förbytt dem. Men detta är ju med en häl så det ser ut mer som. Och han har steppat här. Ja, jävlar. Kolla! Vad?